Shalom, shalom, shalom. Betesev Xavier Allah kami تصنيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا عاقم صلاح الدين بس في إسكار ترجم ليلو الله حاونا سيمينا بزينا زلنا. Det är jag broder Saladin med broder Sam som översätter. إز program زنقول حلفني حمش زبالة أكال نزبالة أمعال تدبليو. Och det här är det dagliga ordet som vi sänder som är cirka 5 minuter. Det bästa ordet för den bästa dagen. لوم دم نزم عالت سخون قال كنا كافلينا نيعلت إسراء. Och idag ska vi ta del av 20:e dagen. لوم نكافلو قال كريستنا كنتي يسوس زلوكم أو أبز عالم خواني. Och dagens titel det är det kristna livet är att vara så som Kristus är här i världen. كنتي يسوس زلوري كونكني لكم زلو حج. Det är inte så som Kristus var tidigare, det är exakt så som Kristus är nu. مغنيات زنبورو اندحريلنا أم مسكال كله تقولوا تقوليهم زنبورو اندحريلنا سب كوين مدرسة مسؤول لجيزة تقولوا تقوليهم. För om vi säger så som han var, då kan det vara att när han var på korset och han skulle hålla på att dö, eller det kan vara när han var här och vandrade på jorden. حجكن يسوس كم تزنبورو يكون انزلو. Men Kristus nu är inte så som han var innan. يسي نافتا أقدمو أبغى زنبرة كبر مليسك أخبرني في المصحف كله. Det står i Guds ord så som jag var i din härlighet tidigare, ta mig tillbaka i den härligheten. سلازي نافتا تخكلنيا ناتونا يكبر سفرة يعادي سولو. För nu har han gått in i sin fulla härlighet, hans riktiga plats. أبيمان أملاخ يسولو كويتا. Han sitter på Guds högra sida. أبيمان أملاخ مالت بقولنا أملاخ وين بلو مالت أكونان. Att vara på Guds högra sida, det betyder att det är inte att han är fysiskt på Guds högra sida. أبناي حيلي أبناي سلطان سفرة يسولو. Det är han är på den maktens och auktoritetens sida. Up to the highest power. Det är den högsta auktoritetsplatsen han sitter på. Nej, بحق كريستنا. Det riktiga kristna livet. كنت نسو حجز له. Så som han är just nu Kristus. نسخهم وأبز مدرخت الملالس كل خير. Det är när vi vandrar så som han är just nu här på världen. إذا نقرأكم زلنا قال نبقى مرات رح ندحسب سكة فيديو. Att det här jag säger till er nu, att bara tänka vanligt i sin tanke, det kan vara svårt. Spiritual understanding i det. Det behövs en andlig förståelse till det här. مزحفكم بس كم زيبل. I Bibeln står det så. قدام يوحنس معرف 4:19. Första Johannesbrevet kapitel 4 vers 17 står så här. كنت نسو زلوا كم أون نحنا أبز عالم زيا إنا زلنا مو بمعلت فردست بعد من انتخلونا بزي إذا فقري أبانا تفتسمت. Det står så här, i detta har kärleken nått sitt mål hos oss, att vi är frimodiga på domens dag. Ty sådan han är, sådan är också vi i den här världen. يسي كم تنسو زلوا يدبل. Ser ni, det står så som han är. كم أدم ما نحنا أبز عالم زيا. Och sådan är vi också här i världen. يسي بمعلت فردسي تبعد من انتخلونا. Det står att vi skulle kunna ha frimodighet på domedagen. إذا بمعلت فردي لوازونه بمعلت كرايسس مالوجي. Den här dagen han ser på domedagen, det är på dagar där det är kris. يسي زتفعل لي عينة كرايسس أبيوت أبدقات مكاكيزي. Ibland när vi möter kris runt omkring i våra liv. شو سي تبعد مدان كالوكا. För att vi ska kunna ha frimodighet. كنتن سزلو سكومي خاسلها. Så som han är, så är du också. سلازي مانم عينة فتنا مانم عينة مكرا أقول حيلي يقول نعقدو كبلكا. Så vilken en omständighet det är, svårigheter eller motstånd, så kommer det inte kunna stoppa dig. واي تلكانس كنتن سزلو لكاكومي خابز مدرزلها. Och det är för att så som han är just nu i sin tro, så är du här på världen. نسخة بإيدولو. Hur är han? نسخة بإيدولو. Hur är han? متعرف قدوس وانجيل يوحنس معرف 17 Johannes evangeliet kapitel 17 كابتن 20 كلتن كم بقولكم ايه från vers 22. إذا قال زوجيتنا يسوع كريستوس قدمي مماتون متسؤون سلينا نصلي صلاتي. Det här det vi kommer läsa, det är Jesus bön innan han gick till korset och dog för oss. يسخنزي نصلي سمعوا بأندنت فتصومات كونوا علم كم تنعيز الأخكار نذكر كان نقومنا عتاتهم كم ذكر كايوم أنت تفلسي نحنا حدا خمس قلنا أنا أباتاتهم نسخاون أباي حدا من أنت كونوا أنا نتذهب كاني كبري هبكوم سامي سران سلسلة. Så från vers 22 till vers 23 står det:
Och den härlighet som du har gett mig har jag gett dem för att det ska vara ett, liksom vi är ett. Jag i dem och du i mig, för att det ska vara fullkomligt förenade till ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig och har älskat dem så som du har älskat mig. واو كنت أنا عايز أفكركني كم أنا كم زفكركايو Så som du har älskat mig, så har jag älskat dem. يسي علم أنت كتفلت För att världen ska förstå أتذهب كان نخبرس من هاكم att det du härlighet har gett mig så har jag gett dem. يسي أملاح بعدي كبريسي يبوكم يزبل زمرو Det är Gud själv som säger jag har gett er min härlighet. سب كم زخبل اندحر سميعكم نخبر أملاخي وسدان وقلينا نقل För när man hör en människa säga så här, man tänker nej, han tar Guds ära, han tar Guds härlighet. Read your Bible Läs er bibel. أتذهب كان نخبر هاكم Det står den härligheten du har gett mig, jag ger dem. قتيلو انتاي برأيو Sen fortsätter han. وأبوي كلمة مسرات عالم أفكير كاني خامو نزوم زهب كاني نتزهب كان كبري أنت كريو أبتا أنا زلخو ونساتهم أبو مساي كهلو إدل اللخو بزعبا موتاخ أمزيحج Och sen i vers 24 står det, Fader, jag vill att där jag är, där ska också det som du har gett mig vara med mig, så att de får se min härlighet så som du har gett mig, eftersom du har älskat mig innan världens grund var lagd. واو يسي إيسوس كريستوس أفتا أنا زلخو أفتا أنا زقموتو أفتا أنا زنبرو أبوس الصوكا مساي كهلو سيدل اللخو Sen Jesus säger så här, där jag befinner mig, där jag kommer vara, där jag kommer få bo, där jag kommer vara min närvaro, jag vill också att de ska vara där med mig. إذا قال زي بنا يسوع كريستوس تنسعي تفتيمي. Och det här bönen har blivit fullbordat genom Jesus Kristus uppståndelse. جينا أبتنسو زلوا زلنا. Och nu är vi där han är. جينا أبتنسو زلوا زلنا. Just nu är vi där han befinner sig. إفيسون قلت. I Efesierbrevet 2. كافش ديش تقصب شو عاد خمزيبل. Från vers 67 står det så här. مسؤول أتنسأنا أبتزمت زمانات بعيا والنطول إتبلوس أبتزوجو بكريستوس يسوس أبتعتنا من تخرق أبسمايات بكريستوس يسوس مسؤول أقامتنا. Ja, det står så här. Ja, han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen i Kristus Jesus för att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. كأمتنا يكون نيلو. Det står inte att han kan sätta oss där. حجي أقامتنا. Det står han har redan satt oss där nu. أبي مطايخهم سلاهم دلهم. Så vart befinner er kroppsliga natur? أبي أفريقيا. I Afrika, أبي آسيا. i Asien, يوروب. i Europa, USA. i USA. أوكي. بمنفسكم كميلو. Men vart befinner ni er i er ande? With him. Med honom. Rejoice. Gläd er. تعبسوا. Var glada. بسوء تقميتكم يوم. Ni är bosatta med honom. كبر يسوع يقول. All ära till Herren. Hallelujah. Amen. We love you so much. Vi älskar er. نسخن كبراتهم بلساتهم يوم. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.